Idag vill jag ta med dig på en resa. En resa genom 7 vanliga misstag som många människor gör när de försöker lära sig svenska. Ofta utan att de själva märker det. De här misstagen verkar ibland ofarliga, men de kan sakta ner dina framsteg i flera månader. Jag har samlat dem genom samtal med språkinlärare, i undervisning, från vetenskapliga studier och självklart genom mina egna erfarenheter. Ju tidigare du känner till de här misstagen, desto lättare blir det att undvika dem. Och desto snabbare kommer du att känna att du faktiskt blir bättre. Det första misstaget är att vänta för länge med att börja prata. Många tänker att de först måste kunna tillräckligt många ord eller behärska grammatiken innan de vågar säga sin första mening. De tror att de ska vara redo innan de pratar med riktiga människor. I verkligheten är det precis tvärtom. Den som börjar prata tidigt, även om det låter hackigt, bygger snabbt upp en vana. Rädslan minskar, örat vänjer sig vid det verkliga tempot och man lär sig acceptera sina misstag. Jag minns en kvinna från Frankrike som under 2 års tid bara läste och lyssnade. När hon till slut skulle prata låste hon sig helt, trots att hon skrev nästan perfekt. Det är bättre att börja prata direkt, göra fel och förbättra sig längs vägen. Då börjar svenskan leva på riktigt. Det andra misstaget är att lära sig ord utan sammanhang. Gloslistor och flashcards är populära, men isolerade ord stannar sällan kvar i minnet någon längre tid. Det är mycket effektivare att lära sig ord i hela meningar, gärna kopplade till en liten situation, bild eller historia. Istället för att bara lära dig ordet sked kan du till exempel använda meningen: skeden ligger bredvid den varma tallriken. Eller hitta på en liten historia. En liten hund stjäl skeden från bordet. Sådana sammanhang bygger små bilder i hjärnan som gör att du minns bättre. Studier från Amsterdams universitet visar att inlärare minns ord 3 gånger bättre om de kommer i en berättelse. Det tredje misstaget är att hela tiden lära sig på samma sätt. Många använder exakt samma app varje dag, gör samma typ av övning, följer samma rutin. Det kan se ambitiöst ut, men hjärnan blir uttråkad. Utan variation sjunker effekten av lärandet. Personer som växlar mellan att lyssna, tala, läsa och skriva aktiverar fler delar av hjärnan och minns bättre. Planera därför in medveten variation i ditt lärande och utmana dig själv lite grann varje dag. En dag en podcast, nästa dag ett samtal med en språkpartner, därefter en kort skrivuppgift. På så sätt känns språket levande och fräscht. Det fjärde typiska misstaget är att antingen helt undvika grammatik eller ägna nästan all tid åt den. Många nybörjare kopplar grammatik till tråkiga regler från skolan. Då försöker de hoppa över det. Andra fastnar i grammatikböcker och producerar nästan aldrig riktiga meningar. Båda ytterligheterna saktar ner utvecklingen. Det bästa är att se grammatiken som ett litet hjälpmedel. Lagom mycket och gärna varje dag. Heidelbergs universitet rekommenderar högst 10-15 minuters grammatik per dag. Små doser, alltid med konkreta exempel. Tränar du till exempel på verb i presens kan du skriva meningar som: jag bor i Stockholm. Hon studerar varje dag. Vi äter frukost tillsammans. Läs dem högt och använd dem sedan i ett samtal. Då kopplar hjärnan ihop reglerna med verklig kommunikation. Det femte misstaget är att bara ta in, läsa, lyssna, men inte producera något själv. Många lyssnar på poddar,
tittar på serier eller läser artiklar, men skriver aldrig egna meningar och pratar nästan inte alls. Då blir svenskan passiv. Man förstår mycket, men får inget ur sig. Det viktiga är att göra output av sin input. Efter varje passiv aktivitet bör du göra något aktivt, hur litet det än är. Till exempel, efter att du har lyssnat på ett radioprogram, säg högt med egna ord vad du förstått. Efter att du har läst en sida, skriv en mening som sammanfattning. Studier från universitetet i Toronto visar att personer som producerar språk efter varje session blir flytande dubbelt så snabbt. I början känns det kanske jobbigt, men det blir en vana och plötsligt börjar meningarna komma automatiskt. Det sjätte misstaget är att bara studera ibland, men då väldigt länge. Kanske tänker du, jag har inte tid i veckan, så jag pluggar 3 timmar på lördag. Det låter logiskt, men språket fastnar inte så. Hjärnan behöver regelbunden kontakt. Stanford-universitetet har visat att 15 minuter varje dag är bättre än 3 timmar en gång i veckan. Det är inte mängden per tillfälle som räknas, utan hur ofta du möter språket. Tänk på det som träning. Lite och ofta är bättre än mycket och sällan. Planera därför in små pass i din vardag, några minuter på morgonen, en repetition på eftermiddagen, en mening på kvällen. Då hålls svenskan levande varje dag. Det sjunde misstaget är att lära utan glädje, känsla eller personlig koppling. Du kanske lär dig svenska för jobbet, skolan eller för att du bor i landet. Men om du inte känner någon inre motivation blir det tungt. Zürichs universitet har visat att människor lär sig mycket bättre när det finns positiva känslor med i processen. Lösningen är att koppla svenskan till sådant du verkligen tycker om. Tycker du om att laga mat? Se matlagningsvideor på svenska. Gillar du musik? Lyssna på svenska låtar med text. Välj ord som handlar om dina intressen och prata om ämnen som engagerar dig. Då blir svenska inte längre en plikt, utan en naturlig del av ditt liv. Avslutningsvis vill jag säga, om du undviker de här 7 misstagen ligger du redan före många andra inlärare. Du behöver inte vara perfekt. Det viktigaste är regelbundenhet, variation, känslomässig koppling till språket och modet att göra många misstag. Att lära sig svenska är en resa, ingen sprint. Varje litet steg räknas. Du har redan kommit längre än du tror. Fortsätt så. Framgången kommer, steg för steg.